شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኹም እዩ አንሐውኹም ሰላሐዲን ምስሐውኹም ሲሚና መጺና ዘለና Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem. ሎም ድማ ከም ትኩል ግዜ ንግኡኖ ቃል ሒዝናልኩም ንመጽእ ነዝ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet till er. ዘንድ ሓለፈ ክልተ መዓልቲ ዝሓለፈ መዓልቲ ዲያረብናልኩም ያሬታ Vi ber om ursäkt för de senaste 2 dagarna vi har inte fört fram. ሎም ንካፈሎ ቃል እቲ ዘድሊ ንዓና ቃሉ ይድብል እዩ Och dagens ord som vi kommer att kolla det är hans det vi behöver är hans ord. ኣብ ህይወትና ካብ ኩሉ ነገር ንላዕለ ኣዝዩ ደገድሰና ናይ እግዚአብሔር ቃል እዩ Det viktigaste vi behöver tänka på i våra liv det är Guds ord. ማለት ኩሉ ትብህይወት ትደልይዎ ቃሉን ተዳኣለኩም ኣብ ቃሉ ትረኽብዎ ኢኹም Allt det ni behöver om ni har hans ord ni kommer finna det ordet. ስለዚህ ኩሉ ደሊኹም ዘለኹም ካብ ቃል ይድወጽእ Så allt det ni längtar efter det går ut från ordet. ስለዚህ ኣብ ህይወት ዘድልየኩም ቃሉ ጥራሕ እዩ Så det ni behöver i livet det är ordet. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ መዝሙር ዳዊት 119 ጥቅስ 140 I Psaltaren 119 vers 140 ቃልካ ኣዝዩ ጽሩይ ንባሪያኻውን ይፍቅሮ አሎ ይብል det står ditt ord är fullkomligt rent din tjänare älskar det. ሪኹም ቃልካ ኣዝዩ ጽሩይ ባሪያኻውን ይፍቅሮ አሎ ይሉ Det står att ditt ord är fullkomligt ren och din tjänare älskar det. ክሳዕ ክንደይኹም ኣብ ህይወትኩም ንቃሉ ተፍቅርዎ Till vilken nivå älskar ni hans ord i era liv? ክሳዕ ክንደይኹም ኣብ ህይወትኩም ካብ ኩሉ ንላዕሊ ዋናን ኣገዳስን ዘድልየኩም ቃሉ ምዃኑ ትፈልጡ Till vilken nivå är det att ni sätter ordet förrän allt i livet? ማለት እግዚአብሔር አምላክ ነቲ ክንኮኖ ዝግበአና ዝኾነና በቃሉ ጥራሕ እዩ För Herren Gud det han vill att vi ska bli och det han har gjort för oss är alltid ordet. ሰሎሞን ከምኡ ዝበለ ጥበበኛ ሰብ ኣብ ምድሪ ነበረን ተባሂሉ Kung Salomo var det fanns ingen vis människa som var som honom. ንሰሎሞን ግን እግዚአብሔር አምላክ ንኹሉ ዘግዝእ ጥበብ ዝሃቦ አእምሮኡ ከፊት ይኮነን Men Herren Gud det han gav honom all vishet det är inte att han öppnade hans sinne. ቃል ይሂብዎ Han gav honom ord. እቲ ዝተቀበሎ ቃል እዩ ኣብ ህይወት ብጥበብ ክገዝእን ክመልኽን ገይርዎ Det ord som han hade fått som gjorde att han kunde regera och leva i den här världen. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ነገስ ምዕራፍ 3 I första kungaboken kapitel 3 ከምዚ ብል ካብ ጥቕሲ 8 från vers 8. ባሪያኻ ድማ ኣብ ማእከል ዝዛሓረኻዩ ህዝቢ ኣብ ማእከል እዚ ስለ መብዙሑ ዘይቁፀርን ዘይጽብጸብን ብዙሕ ህዝቢ እየ ዘለኹ ነዚ ብዙሕ ህዝቢኻ እዚ ደኣ መን ክፈርዶ ይኽእል እምበኣርሲ ኣብ መንጎ ጽቡቕን ክፉእን ፈልዩ ህዝቢኻ ምእንቲ ክፈርድሲ ንባርያኻ ኣስተውዓለ ልቢ ሃቦ ኢሉ ሓቲቱ Så från vers 8 står det: Din tjänare är här bland ditt folk som du har utvalt. Ett folk så stort och talrikt att det inte kan räknas på grund av sin mängd. Ge din tjänare en lyhörd hjärta så att han kan vara domare för ditt folk och skilja mellan gott och ont. Vem kan vara domare för detta stora folket? ቀጺሉ እግዚአብሔር ነዚ ዝሓተቶ ሕቶ መልሲ ዝሃቦ ወይ ድማ ኣብቲ ዝሓተቶ ሕቶ ክነብር ድገበሮ ንሰሎሞን ረእይዎ ከም ዝብል መጽሐፍ ቅዱስ ካብ ጥቕሲ 10 ሰሎሞን ነዚ ነገር እዚ ስለ ዝለመነ ድማ ነገሩ ንጎይታ ባህ ኣበሎ ኣምላኽ ከኣበሎ ነዊሕ ዕድመ ይለመንካን ሃብቲ እውን ኣይለመንካን ነፍሲ ጸላእትኻ ድማ ይለመንካን እዚ ነገር እዚ ደኣ ስለ ዝለመንካ ፍርድን ምፍላይ ምስትውዓል ስለ ዝለመንካ እንሆ ከምቲ ዘረባኻ ገበርኩልካ እንሆ ብቅድሚኻ ከማኻ ዝበለ ዘይነበረ ብድሕሪኻውን ከማኻ ዝበለ ዘይተንሰአ ብልህን ኣስተውዓለ ልቢ ሂበካ ኣለኹ ምስኡ ድማ ብኹሉ ዘመንካ ካብ መንጎ ነገስታት ከማኻ ዝበለ ዘይርከብ ገይረ ዝለመንካን ሃብትን ዘይለመንካን ሃብትን ክብረትን ሃብኩኻ ይብሎ ሃሌሉያ. Vi kollar på det svaret han fick och i vers 10 det står: Det gladde Herren att Salomon bad om detta. Gud sa det till honom: eftersom du har bett om detta och inte bett om ett långt liv, rikedom eller dina fienders liv utom att kunna förstå vad som är rätt. Därför vill jag göra som du önskar och ge dig så visst och förstånd i hjärtat att ingen som du har funnits före dig och inte heller kommer komma efter dig. Dessutom ger dig vad du inte bett om, nämligen både rikedom och ära så att ingen kung i alla dina dagar ska vara din lik. ዋው ሪኹሞ ሰሎሞን ዝሓተቶ ሕቶ እግዚአብሔር አምላኽ ቃል ሂቢ ከም ድፍጸም ገይርዎ För det som gjorde att Salomon hade visat det var Gud som gav ordet som det skedde. ማለት ኩሉ እግዚአብሔር አምላኽ አበይናይ ስፍራ ደው ከብለኩም ይዝውሰን ነቲ ስፍራ ዝኾን ቃሉ ኣለኩም ዲዩ Så till vilken nivå det är att ni kan stå fast i era liv det är det ord som ni har fått från Gud. እንተ ደኣ ቃል ኣለኩም ትኾንዎን ትኽእልዎን ኢኹም Så om ni har ord så kan ni klara av det och vara det. አብርሃም አቦ ብዙሓት ዝኾነ በቃል እዩ
Abraham blev far till många genom ordet. ዘፍጥረት 17:5 ኸሚሉ I första Moseboken kapitel 17 vers 5. አቦ ብዙሓት ህዝብታት ገይረካ እሞ አብርሃም ዳአንበር ደጊምሲ አብራም አይጽዋዕን ብሎ Det står, därför ska du inte mer heta Abraham utan ditt namn ska vara Abraham. ስለዚህ አብርሃም ነዚ ቃል እዚ ስለዚ አመነ ኢን ጽድቅ ተቆጢሩሉ Och eftersom Abraham trodde på det här, det räknades honom rättfärdig. አብርሃም አቦ ብዙሓት ክኸውን ቃል ጥራሕ ይደድልይ ነይሩ Abraham för att bli far till många, han behövde bara ordet. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ሮሜ 4:19 ከምዚ ኢሉ Därför i Romarbrevet kapitel 4 vers 19-20. አስታት ወድሚት ዓመት ክንሱ ሙማት ስጉኡን ሙማት ማህፀን ሳራን እናረአየ ንምእማን አይደኸመን ግናኸ ንአምላኽ ክብሪ እናሃበ ንምእማን በርትዐ Det står, እምበር ነታ ተስፋ አምላኽ ብዘይ ምእማኑ አይተዋላወለን ይብል så från vers 19 det står, han vacklade inte i tron när han tänkte på sin döda kropp. Han var omkring 100 år och att Saras moderliv var dött. Han tvivlade inte i otro på Guds löfte utan blev istället starkare i tron och gav Gud äran. ነቲ ድሰማዕኩሞ ቃል ንዑ ሕሰቡ Tänk på det ordet som ni har fått. ኩሉ ትትደልይዎ ኣብ ቃሉ ረእይዎ Allt det ni behöver, kolla i det i ordet. ቃሉ እንተለኩም ኩሉ ኣለኩም Om ni har ordet så har ni allt. ዘድልየኩም ቃሉ ጥራሕ Det enda ni behöver är hans ord bara. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.